ITQ är ett nätverk där våra befintliga IT-studenter från alla våra IT-utbildningar har möjlighet att vara med. Ja, det är en samling goa tjejer som tycker om att umgås och hitta på roliga, utmanande saker. Jag skulle nog beskriva ITQ som ett sätt att samordna tjejer och få och bli mer levande och starka. Ja, sammanhållning. Roligt. Ja, roligt. Inspirerande. Ja, så kan vi pressa killarna lite med för vi är lite speciellare än dem. Ja. Idag har vi en inspirationsdag för gymnasieeleverna och för de som studerar här. Som heter ITQ-dagen. Ja, vi vill locka företag att komma hit och presentera och inspirera för att vi ska få fler tjejer att läsa ITQ. Då bjuder vi hit en rad personer som jobbar ute i företag och organisationer för att visa bredden, just för att visa att IT är någonting för alla. Vi har fått se flera spännande kvinnor som har presenterat olika vägar som de har tagit i livet för att komma inom IT-branschen. Vi har fått se många så här livsvägar och hur krångligt det kan vara och lätt det kan vara, hur man kan glida på rätt marknad. Det är väldigt olika resor som personer har haft för att börja jobba med IT och att man gör också väldigt mycket olika saker. Och att det allt handlar egentligen om att det är väldigt roligt och att man jobbar mycket i projekt och träffar mycket människor. Det ska göra nytta, folk ska använda det ska vara bra lösningar och förenkla vardagen för företag och även för oss som privatpersoner då. Att studera IT och jobba med IT är aldrig tråkigt. Det är alltid nya utmaningar och nya möten och ja, det är bara att ta för sig egentligen. Så att det finns liksom inget hinder eller något som stoppar en annat än en själv. Så att go for it bara. Där tror vi att framtiden finns. Ja, precis.